Hur står det till då? Julen var det bra? Ja, det var det helt okej. Det var det ganska skönt avkopplande ändå. Det är inte så mycket folk ändå på själva julafton. Det är ju föräldrarna, svärföräldrarna och sådär. Och bara så här lite avkopplande ändå. Lite hektiskt bara det där, men det är bra. Men jag har inte lagt på mig 2 kilo, även om det kanske ser ut så. Det är bara att jag kanske har ansatt lite skägg här som gjort att jag kanske ser lite smalare eller rundar ut i ansiktet som annars dölt av mitt skägg. Nej, jag äter inte så mycket på julbordet eftersom inte jag äter någon fisk. Och då försvinner ju typ 80% av julbordet typ. Känns det som. Fisk är äckligt. Fisk är avskyvärt. Why did mom leave? Your grandfather made this. Innan vi drar vidare här och kollar. Så nu har vi ju grejen här då. Att vi kan gå in i källan. Om vi kollar här då. Vi kan gå in i källan. Eller, nu fick vi keycard, så nu kan vi säkert komma upp här och låsa upp alla de här dörrarna. Där inne har vi 80. Och säkert så kan de här dörrarna då också vara låsta. Vi fick ju en keycard här. Hur har din jullov varit? Eftersom min har ju ändå varit helt okej. Så nu är frågan, in i huset? Eller ner i källaren? Och jag tänker, källan is the shit. Så här såg vi någon flashcut så här. Bzz. Här ligger ju Frankenstein mördad också. Men det här känns... Nej, men det här känns framåt, om jag ska vara helt ärlig. Det där känns som att liksom... Vi fick ju hennes keycard, lockar ju också. Och det behövde vi inte ha där. Vad tv det på? Nu börjar vi komma in i trångt utrymme igen, så nu slänger vi på hagelbraken här då. What the fuck? Who's that? New choices. Framsidan. Ja, då får vi springa framsidan då. Och dörren är öppen hela vägen. Där. Tjena pensionärer! Is there anyone who didn't show up? A few. Archie, Gil, Cynthia. If they aren't here by now, then they aren't coming. It's important to be punctual. Ja, vad skönt, hon har så här 80-tals gymkläder på sig. Mandy May, are you all right? You're bleeding. Oh, how did that happen? Oh no, Mandy May. Oh no. Oh, don't be a crybaby, Norman. It's nothing. I just poked my finger knitting this monster. Utan att märka det. Have any of you noticed anything odd about Ms. Weaver? Just that Tor won't leave the poor woman alone. That brute wants one thing and one thing only. Cynthia's gotten downright bossy. Take a swim in the pond, Norman. Drink some water, Norman. Well, no one tells Norman McDonald what to do. I heard your... Oh. Hello there. Are you Pat Maine from the radio? That's me. And you're the federal agent everyone's been talking about. Would you have time for an interview at some point? Hell yeah. Oh, sorry. I'm kind of in a hurry right now. Love your show, though. Very informative. Thank you. Never compromise on quality. That's my motto. We'd be happy to have you on the show anytime. Me and my listeners.
Stay on the You pouch. all should stay out here a while. Jaså? Until it's safe. I'm happy to get out of that house. Isn't it strange that I've lived in Bright Falls my whole life and I can't remember this building? The house has always been here, Norman. Remember when that poor Nora girl drowned in the bunker? Those Andersons got it so cheap because it's haunted. You get what you pay for. Nu gav alla upp här. När jag sa att de skulle stanna on the porch. Jag sa, du drack lite för mycket. Drack lite för mycket glögg. Shit happens. Det är bara att skylla på som vissa andra gör, att du var ung när du gjorde det och det är därför du inte kommer ihåg att du gjorde det. Ja, nej, jag brukar vara jag är lite återhållsam med när det kommer till alkohol och allt sånt där. Så det var länge sedan jag gjorde såna där dumheter. Det blev när jag skaffade barn så blev det inte lika aktuellt på ett eller annat sätt att hålla på och dricka alkohol sådär, om man säger så. Alltså nu det här känns rätt väg. Då ska vi kolla Old Gods of Asgard, så ska vi... Där ja. Skrev du att du var kär i någon eller? Du bara... Åh, typ Sandra Bullock, du är så het. Åh, kom och bli min fru. Åh. Old Gods of Asgard's band member dead. A legendary heavy rock band, Old Gods of Asgard, mourned the loss of their divinely talented guitarist Bob Boulder. Fat Bob, as he was affectionately and ironically called, died from a complication of severe illness, leaving his bandmates Odin and Tor Anderson behind. Okay. Trashed hotel rooms. Ursäkta. Pools. Muses of Old Gods of Asgard lead singer Anderson. Det var ingen märkvärdigt där. Fågel. Yeah. Remorse. This is the one. But it's gone. Cynthia has the record. She will tell me where to find it. K-Sport. Into the pond! Tor disappeared into the pond. It's another overlap. Has to be. How do I get inside? Keep trying. Overlap ritual. The page says the record will open the overlap. Or is the page predetermining it? Am I just playing into the story? Yes, you are playing into the story. So. Anga's remorse is missing. Who took it? Our shame becomes the pale horse. Om jag gillar Elton John. Oh, Tor, bro. Han har ju några sköna låtar ändå, får lov att säga. Typ vad är det? Typ Rocket Man. That's why Cynthia wants it, to ruin him. She made Tor lust after her. We fought one scratching hag years ago. Now he's fallen for another, and we might lose him for good. One less Anderson. That isn't going to happen. Det är typ den jag kom på. Det var för att filmen hette och sånt som kom med honom. Anga's remorse is the key. Eller om honom. I need to make Cynthia reveal its location. Okej, Cynthia is key here. Jag tänker så här, alltså, det är inte så att jag bara, nu ska jag lyssna på Elton John. Det har jag aldrig tänkt i hela mitt liv.
Men vissa Elton John-låtar är faktiskt, de är bra liksom. Och liksom, och överlag så är det så här, aha, är det här Elton John typ scenario? Jag har fått sådana känslor på några gånger de senaste åren liksom bara, Elton John, är det Elton John där? Man bara, aha, okej, liksom typ. Nej, Cynthia is a crazy bitch. Cynthia targeted Tor specifically. Why him? Deal with the nasty Anderson fellow. His heart was broken. Cancelled. Leaks started appearing. It was too late. Shut her out of her own case. The dark presence is using Cynthia to keep Jag har sett Tor. delar av Rocketman. Jag har inte sett hela, jag har sett lite grann sådär. Where is Angus' remorse now? He is a young girl in love. Så jag kan inte påstå att jag har sett den om man säger så. The shadows to come alive. A gift. An on-off death wish. She has the record. Får vi ta scenen då? I can get it out of her. Anger's remorse, where is it? Angus' remorse. Where Basement! is it, Cynthia? Basement! Beneath dark water. Too many hands. The bathroom frightened her. Cut short. She screamed. Basement. Old folks care home. The Angus' remorse record is in Cynthia's room. In her bathtub. Cynthia took the record and I brought it back. Vi hörde ju typ var det Odin som låg och kravlade här. Sen drar vi Ahti och grejer i det. Han har bara sin magont som vanligt. Ja, men Elton John, även han har levt ett väldigt Ahtis rum öppet. Ja, men vi kollar Ahtis rum här då först då. Han står och svär, han är perkele, helvete. Satana. Okej, vi kan inte använda, då poppar vi upp den här sista, även fast det egentligen inte behövs där. För att kunna ta den. Hallå, Ahti. What's up? Do you know anything about the cult of the tree? Yes, yes. He who reaches for a spruce tree will stumble into a juniper. Blum was one of them. He has kicked empty. I wouldn't want to be in his shoes. But I like his shoes. Okay. How did you know Blum was part of the cult? Oh, Fox never runs out of tricks. He's a crazy man, and he will show his ways. Blum like to talk. Ja, för egentligen på senare år så det är inte så många filmer jag kan typ så här rekommendera till folk. Det är liksom inte... Den här door är fortfarande locked. Och då ska vi ta Gales rum först. Om vi kommer in där, det vill säga. We heard the darkness is all around us. Här inne. Aha, go to the nurse. Oh, you crying in the dark place. What has been has gone.
But trouble doesn't look like this. You can go to the basement and check the generator. But look out. You can never know in which tree the devil sits. The basement. Thanks. Ja, alla dörrar var okej. The basement, vi var ju där nere men vi ångrade oss att gå där. Vilket kändes väl... Ja, det låter ju crazy överallt. Rätt beslut just då. Det är nu har vi. The darkness is somewhere here. What the fuck? Reloading! Switch weapon! Praise the ladies, it's everywhere! Vad i helvete? Vad i helvete? Jävla kasolkinger, vad? Då, shit, det slösar typ all ammunition här. Nej, vad det bara fanns utseende med fan, Karna skriver en jävla... Han precis. Jag tycker, jag håller faktiskt med det du sa precis där. Jag kan aldrig påstå att jag har lyssnat på Elton John. Jag har ju hört hans låtar genom typ alla år utan att ha någon koll på att det egentligen varit Elton John. Och det är så här, han har gjort väldigt många bra låtar. Det kan jag inte, det säger jag ingenting om från honom och det. Men han har ju varit väldigt unik. Han har haft sina typ stjärnglasögon och konstiga utstyrslar och you name it. Och kanske det, men han är ju också numera, för ett antal år sedan, Sir Elton John. Så han har ju blivit dubbad där. Vi ser det här låg ju den. Det här var I need to get the power back on. Då ska vi kolla lite snabbt så vi navigerar oss runt här. Vi har en boiler room, storage, workspace, the boiler room. Key fob's no good without power. Kaka! Undrar om man kan skjuta de där korparna och få någonting. Jag tror inte det. Här har vi musikinstrument. Skjutsköld. Nu är jag beredd på att det typ I can't get through this. kan börja såna här härligt så här flasha. Det är det. Och sen kommer väl han ut som homo rätt tidigt också i sin karriär, eller? Gjorde inte han det? Och även det kan ju ha gjort att han har fått kämpa i motvind också då, i vissa fall. Buy more fuses, many more creepy old equipment, keeps blowing them. Ja, vi manuscript pages. Jag är beredd på att jag kommer typ skita i brallan här. Tur att jag varit på muggen redan innan. Det kommer ju vara någonting. Oh, här har vi sparplatser typ. Om jag lyckas få igång. Fuse is blown. Maybe there are spares nearby. Okej. Vi kör manual save i alla fall. Vi ska köra klart källan här. Det är klart innan det är läggdags. Nu har vi inget jobb att behöva tänka på eller något sånt där. Åster ju typ all rifle ammo. Vi har ju vanlig ammo där. Gör så. Vi gör så.
Och sen tar vi en sista koll här då. Frågan är om det är här eller laundry room. Tänker eftersom det är en dörr. Jag hoppas att den är låst så att vi går åt det hållet om jag ska vara helt ärlig. Med pistolas ammo. Can't be opened on this side. Bra. Eller, jag vet inte. Okej. When the shit goes down, you gotta be ready. Mycket pistolammo här. Jag vill ju ha rifle ammo eller något sånt där. Rose spear fuses now locked away cause someone they keep stealing them. Code is in the laundry room. Protect your belongings, stay safe. Okay. Laundry room. Koden är här. Jag antar att koden är där i safe och det ser ut som att vi kanske ska kunna komma igenom sådär, jag vet inte. Jävla achtig. Stjäl alla säkringar hela tiden. Jag är lite sugen på att kolla upp liksom lite mer noggrant och lära mig lite mer om Elton John alltså. Alltså, vad är det för låtar han har skrivit till det? Han gjorde ju någon som gick på radio. Nu kan det ju bli så här. Med Dua Lipa och grejer, det är väldigt mycket någon så här halvlugn låt. Ish. Oh fucking bajs. I heard it. The power's off. No shit. Det kommer värsta typ bossfighten här. Ish, hoppas jag kanske. Ish. Jag säger ish nu, jag har hakat upp mig. Det är lite så det är när det är crazy shit liksom. Jag har inte kollat in Blue Eye Samurai. Jag såg att anime-serien var det Onimusha kommit som jag spelat tv-spel, fanns ju det till PlayStation 2 det. Jag börjar titta lite på den, om man säger så. Jag har inte tittat på Blue Eye Samurai ännu. Det kommer. Jag misstänker att den är lite så här visuellt brutal och då kanske inte är så bra att ha kanske en 5-åring i soffan som ser det där då på det sättet. Okej, en kod. Götton ju. Det är i och för sig bara 1000 siffror. Det är mer än den där miljonen som jag tänkte pröva förut. Det kan mycket vara att man slår på filmen. Under filmen så får man reda på en kod. Tom the Poet. Ja, det verkar inte direkt finnas någonting här då. Och det är kanske där inne fuses finns. Och då finns eller koden skulle ju finnas här inne då någonstans. Jag bara väntar på att det ska bråka åt helvete att den här... Cynthia had always kept her lantern close. Someone in the bathroom with her. In the dark. Dark water pressed itself into her. She screamed. Okej, vi måste lyssna på manuscript picture. Okej, shortcut activated. Wheeler used to be the agent of a manic depressive celebrity writer. Men både du och Limpan sa att det var en rätt schysst serie så jag måste titta in den. An on-off death wish. Wheeler had seen a thing or two. Wheeler paid a lot of money for a good shrink. Got himself convinced that all the nightmares he'd seen leading up to Wake drowning himself were just his imagination. PTSD. Now we had pills to keep the shadows from his sleep. But the Andersons were something else. The nightmares were starting to creep in again. Or maybe it was the drugs in the air. Wheeler hoped it was the drugs. The Andersons were so old. Vampires. After every gig and the party that followed, took them weeks to bounce back.
And they never did completely. Each time Wheeler expected them to croak. Expected them to croak. Wheeler set up a foundation with the sales of their greatest hits album. He used the cash to build a nursing facility. The old men deserved it. An old manor in Bright Falls. Wheeler hired a contractor to have it refitted as an old folks' care home. Okay. At this point, Wheeler felt good about himself. He had a heart of gold. No need to feel guilty. Wheeler left the work to the contractor and returned to New York City. He had done his part. It was time to turn over a new leaf. The contractors figured out Wheeler was gone for good. They took the money and ran. When the fall rains came, the leaks started appearing. Emmett taken. Emmett Elwood had had enough. All his life he'd been surrounded by the same small-minded, impolite, ignorant people in town. Their endless gossip, their nose-picking, chewing food with their mouths open, not washing their hands after visiting the restroom, and touching things. Touching everything. The world was going to hell. He'd watched day after day how all the nice things in life in Bright Falls were spoiled and ruined forever. There would be a just and terrible reckoning. Emmett had imagined many times how he'd make them pay. He had lovingly tended his anger, made it grow hotter. It was out in the open now. Ugly and slobbering, they reached at him with their unwashed hands. He'd beat them down, beat them until they no longer moved. And then he'd wash his hands with a strong antibacterial disinfectant. Emmett, skön karaktär. Det skulle ju vara något lösenord här i the boiler room. Jag misstänker att där inne är ju ljuset. Det måste ju bara vara något... om det bara är creepy här, då känns det konstigt. Det känns som att det borde vara mer... någon crazy people. Code is 273. Code is 273. Rose, if you see this, please remind the resident to leave my stuff alone. I think they hate me. Code is 273, okay. Okej. Nu är jag beredd på att den här flashen kommer, eller så är det någon dudes någonstans här. Det är kul att se hur många det är på YouTube som reagerar på den. Okej. Alltså överlag, jag gillar ju anime. Och liksom... och typ ju våldsammare desto bättre, höll jag på att säga, men... Det är ju bara att titta på liksom hur filmerna var, anime var förr i tiden. Det var ju väldigt mycket blodsprut och crazy och där. 273 var det, va? Could come in handy. Ja, alltså... Ja, du borde ju veta det, för vi ska ju bara runt points of interest. Aha, vi ska springa in. Okej, nu springer vi rakt in. Och här hoppas jag... skönt. Nu safe här. Den här måste jag säga. För liksom, jag saknar lite av såna här så överdrivna filmer. Jag tänker tillbaka på typ Ninja Scroll. Som jag såg som barn. Som jag gillar. Jag såg den återigen för något år sedan. Den där ser creepy ut. Nu ska jag dra igång generatorn här. Tror det? Någonstans? Eller är allting igång här? Okay, jag kan starta projektorn nu här. Whoop. Is this something they watch on movie night? That looks just like Casey. What the hell is going on?
Okej, om jag blir penetrerad bakifrån nu, då får det vara. Jättonjö! What? Okej. Okay. Achievement unlocked, säger vi. Men points of interest, ska vi får väl kolla det. Annars så är det bara den att låsa upp och sen dra då. Det här är ju points of interest, jag vet inte vad... Jag ser inget annat här någonstans. Ja. Shit. Careful, Saga. I knew it! More pills for the thrill. Hur mycket är mer pistol? Fan. Varför har jag lämnat pistolen åt sidan här nu? Och liksom valt att... Jag kan kolla om det inte finns något skåp här. Springa med min hunter rifle, alltså alla tunga vapen. Då hittar jag självklart bara ammo till... Fan om du vaknar upp nu. Trädgårdsmästare. Oj, då om vi kollar lite snabbt här nu då. Oj, en fler pack. Där. Får vi inte glömma. Så innan vi springer ut här så har kartan här. Vi springer upp och då kommer vi springa in här. Jag tror om det är en fight så skiter jag i det. Vart är den trappan? Basement. Sprang jag kanske jobbig väg. Jag kanske inte började springa. Jag har inte sett någon annan väg. Strunt samma. Springer vi upp.